Varmt välkomna till den här konferensen som Max Ney sa streamas också. Så välkommen särskilt ni som följer oss på nätet. Den här anhörigkonferensen är en tredje av tre konferenser riktat till anhöriga som vi håller under november. Först började vi i Göteborg, följt av Uppsala och så nu den avslutande konferensen i Malmö. Jag heter Magnus Andersson, jobbar på förbundskansliet i Stockholm tillsammans med Max Ney. Och jag jobbar annars med juridisk hjälp för medlemmar och även anhöriga. Jag kommer att ha ett litet pass lite senare ikväll klockan 19 kring detta. Förutom jag och Max Ney så har vi också några personer från våra lokalföreningar här som ni kan prata med under pausen. Det är ett par stycken från Lund som finns här och även ett par stycken från Malmö. Så kan ni prata mer med dem här ute i pausen om vad våra lokalföreningar gör. Om vi har skött oss väl här så har ni alla papper utlagda. Programmet också på era platser. Vi kommer börja nu med en presentation av Neuroförbundet. Det är ju många här som inte är medlemmar än i Neuroförbundet. Och sen kommer vi också berätta lite mer om den enkät för anhöriga som vi skickade ut i somras till ungefär 1600 personer. Kanske är det några som är här som fick den enkäten också. Lite grann vad vi tänker kring det. Och sen när det är klart så kommer Lennart Björklund som är psykoterapeut och diakon bland annat att prata mer om, ska vi säga, det psykologiska perspektivet kring att vara anhörig. Och sen ungefär vid 17:30 så bryter vi för en halvtimmes paus med kaffe och en smörgås. Och Lennart fortsätter 50 minuter innan en ny kort paus och sen kommer vi ta 45 minuter kring när jag berättar mer om vår juridiska rådgivning och lite exempel på olika lagar som kanske kan beröra anhöriga också. Och sen så ska vi avsluta med lite sammanfattning innan vi går hem klockan 8 ikväll. Och förutom de här handlingarna så finns det även intresseanmälningar om man skulle vara intresserad av att delta eller få inbjudan i alla fall till kommande anhöriggrupper som vi planerar att starta. Och det finns också en utvärdering som vi väldigt gärna vill att ni fyller i innan ni går hem ikväll. Inga frågor så långt. Jag ska säga också att om man vill fråga någonting, som Max sa, väldigt bra om man vill prata i mikrofonen. Det går också bra att lägga lappar med frågor på bordet här så kan vi ta det och läsa upp frågorna och svara på dem. Och ni som deltar på webben kan mejla era frågor till konferens@nevro.se eller sms till 0760 01 70 18. Och allt detta finns på den här bilden. Räck upp handen, vi ger mikrofonen, ni kan fråga. Det går också bra att skriva ner frågan och mejla frågorna konferens@nevro.se eller sms. Och så ska vi försöka svara på det här i slutet av respektive föredrag. Vi kommer eventuellt, beroende på antalet frågor, så kan det vara så att vi inte hinner besvara dem. Men då ska vi försöka svara på dem i efterhand och göra dem tillgängliga i så fall. Så ni får gärna fråga, även ni som följer sändningen på nätet. Då lämnar jag över till Max. Hör ni mig? Yes, jag ska presentera lite Neuro. Vad vi är för en organisation och vad vi står för och vad vi vill, helt enkelt. En neurologisk diagnos är oftast livslång. Jag brukar säga att det är en livslång partner som ni inte har valt när man får en neurologisk diagnos. Och vi jobbar för att förbättra vardagen för alla som har en neurologisk diagnos. När det gäller kontakt med hälso- och sjukvården,
få tillgång till rehabilitering, hjälpmedel och så vidare. Det finns fler neurologiska diagnoser än så här, men just nu organiserar vi de här diagnoserna som vi berör antingen i form av nyhetsbrev eller i vår tidning Reflex eller har information om på hemsidan. Om ni har frågor och funderingar kring det så får ni gärna komma fram till oss efter seminariet så ska vi försöka svara på era frågor kring det. Och mer hittar ni på hemsidan såklart. Våra frågor i fokus är som sagt stöd till medlemmar i form av och stöd till forskning samt opinionsarbete. När det gäller stöd till medlemmar så fokuserar vi väldigt mycket på diagnosstöd. Vi har även juridisk rådgivning i form av rättsombud och vi har olika föreningsverksamhet som tillgodoser mycket av det som många som har en neurologisk en livslång diagnos efterfrågar, det vill säga gemenskap. I vissa föreningar finns det även olika former av diagnosstöd. När det gäller stöd till forskning, det känns som att det ekar. Det svajar lite. Nu då? Ja, det kanske får ta upp. Ja. Så har vi Neurofonden som delar ut pengar till forskning inom olika neurologiska områden, neurologiska forskningsområden. Mycket av den forskning som vi stödjer är patientnära forskning. Det vill säga forskning som vi hoppas ger resultat inom kort. Vi stödjer även provrörsforskning och klinisk forskning, ja. Men vi ser ju gärna att det vi stödjer kommer ut till våra medlemmar så fort som möjligt. Så det är stort fokus i Neurofonden. Vårt huvudfokus i opinionsarbetet är att lyfta att leva med. Det vill säga att leva med en neurologisk diagnos. Ni som har det har säkert upplevt att hälso- och sjukvården inte är organiserad efter livslånga diagnoser, efter kroniska diagnoser, utan mer är organiserad efter akuta områden. Svensk sjukvård får ju jättemycket beröm om du blir akut sjuk. Däremot så ser vi, ni, ofta problem kring när det kommer till livslånga diagnoser. Då har man inte organiserat sig på rätt sätt. Och det jobbar vi väldigt hårt för. Både på riksplanet men tillsammans med era föreningar ute i landet. Och här är, ni har säkert hört det 1000 gånger förut, men det gäller. Ju fler vi är på det här området som säger att vi behöver en hälso- och sjukvård som fungerar för oss, desto lättare har vi att få igenom det. Vi jobbar också väldigt mycket med rehabilitering. Vi har bland annat tagit fram en neurorapport om rehabilitering. Vi har tagit fram neurorapport inom 4 andra områden också. Som är jätteuppskattad bland beslutsfattare men också professionen. Professionen har bland annat sagt att, alltså neurologerna har sagt att det här är det tredje bästa som har hänt inom neurologi. När vi gör vår röst hörd i hjälp av den här neurorapporten. Och en av neurorapporten handlar om rehabilitering. Och tyvärr visar det sig att allt färre får tillgång till rehabilitering. Det är ett område där det sker nedskärningar löpande. Och då måste vi kämpa och se till att så inte fallet. Det är snarare tvärtom. Det är ett område som verkligen måste utvecklas. Framförallt om man har en livslång diagnos. Medlemsförmåner. Som medlemsförmån får man gå på det här. Man får lyssna på intressanta föreläsare bland annat, olika seminarier som vi från Riksförbundet anordnar eller som Malmöföreningen anordnade igår om MS. Då var det lika mycket folk, då satt de i lokalen där bredvid. Du får också möjlighet att ringa och prata med diagnosstödjare och du får möjlighet att prata med ett rättsombud om du har juridiska spörsmål inom de områden vi kan ge råd och stöd, inom de juridiska områden som vi kan ge.
Och ni får även diagnosinformation i form av nyhetsbrev som vi skickar ut. Där det dyker upp intressant forskning eller liknande. Då skickar vi ut det. Och sen har vi vår tidning Reflex. Och nu har inte jag den framför mig här. Jo! Vi är så himla olika, du och jag, Magnus. Så det är fantastiskt. Du är ordning och reda. Och jag är... Ja, det är jag. Här är vår tidning Reflex. 4 nummer per år. Det kommer komma ett nytt nummer nu i december. Och jag har jobbat i Nervförbundet nu i 4-5 år som kommunikationschef. Och det här numret som kommer i december är absolut det bästa numret jag har läst. Det handlar om tarmens bakterier och hur det påverkar hjärnan. Det handlar om hur du kan opinionsbilda för att få igenom en viss jourservice. Den är fullsmäckad. Det brukar den vara, men just i år och just i december när den kommer ut är den kanonbra, helt enkelt. Och några av de här reportagen oftast... brukar man kunna lyssna på lite längre på en som vi kallar Neuropodden. Så om ni lyssnar på poddar, då ska ni gå in och lyssna på Neuropodden. Då får ni fördjupade intervjuer. Bland annat nu så finns det en som kommer här tidningen Fläsk. inte Fläsk, utan Reflex. Om just den här, hur tarmarna påverkar bakterierna i tarmarna påverkar hjärnan. Och den är helt exklusiv. Det är en bästsäljare författare som inte gör såna här intervjuer. Men hon gjorde det i Neuropodden. Är det några frågor så här långt? Klockrent. Toppen. Ja, vi är ju som sagt ett riksförbund. Vi finns längst upp här. Och vi finns längst ner här i hela långa Sverige. 73 geografiska föreningar, 17 länsförbund och så kanslier på olika håll. Och förbundskansliet är här i Stockholm, där bland annat jag och Magnus jobbar. Och utan de här föreningarna så blir det svårt för oss dels att tillgodose medlemmars önskemål om gemenskap och ha någon att prata med. Men också att opinionsbilda och försöka förbättra hälso- och sjukvården och rehabiliteringen. Som alla, de flesta av våra medlemmar har ett stort behov av. Att det förbättras. I Skåne, som jag tycker är ett väldigt intressant län, för ni har så himla många kommuner. Finns alla de här föreningarna. Hässleholmsbygden, Kristianstadbygden, Lundabygden, Malmö, Västra Skåne, Åsbobygden och Österlen. Ni har ett länsförbund som jobbar mot regionen här. Och sammanlagt är ni 1440 medlemmar. Jag vet att det låter konstigt. Det är något knas här, men jag gör mitt bästa. Här i Malmö, där vi är nu, är det 420 medlemmar. Och har lokala träffar och information. Och bland annat som jag pratade om igår, en MS-föreläsning som det var lika mycket folk på som det är nu. Och ni hittar mer information på nevro.se Malmö och sen Facebook Nevro Malmö. Och det finns även representanter här från Lundabygden. Så om ni är från Lund hela vägen, så, vilket inte är ovanligt att man åker så här långt för våra seminarium. Bland annat så har vi haft en MG-föreläsning och då kom det folk från Bryssel. Nej, inte Bryssel. Luxemburg var det. För att lyssna. Så att det är väldigt populära föreläsningar. Kan du bara resa från Lundabygden här? Och så har ni några frågor om föreningen? Ja, och Stefan också. Om föreningen i Lundabygden så är det bara att ta tag i dem efter det här, helt enkelt. Sen har vi Skåne. Ja, just det. Och så har vi Skåne här också. Toppen. Det är jag också. Ja. Men det finns också så, sedan 2017, möjligheter att bilda olika nätverk och arbetsgrupper. Samt intresse- och diagnosföreningar i Neuro. Det är en del av vårt steg att modernisera organisationen. Vi ser ett behov av att ibland så finns det människor som vill träffas kring polyneuropati eller ALS och så vidare. Då har vi sedan kongressen 2017 öppnat upp för den möjligheten.
Och vi ser redan nu att flera nätverk och föreningar är intresserade av att bildas. Har ni någon fråga kring det så får ni gärna komma fram till mig under pauserna eller efter föreläsningarna. Och ni som är på nätet, ni kan mejla er förfrågan till den här konferens@nevro.se. Så. Är någon av er som känner igen er i det här? Framförallt den första meningen. Så är det med livslånga diagnoser oftast. Och därför behöver vi bli fler. Och göra vår röst hörd. För att påverka hälso- och sjukvården och rehabiliteringen. Jag har varit med i olika förbund och föreningar tidigare. Men jag har aldrig varit med i en organisation som har sånt enormt tålamod som ni har. Ni har verkligen enormt tålamod över er livssituation och saker och ting helt enkelt. Och nu är det lite dags att ta det där tålamodet och se till att neurosjukvården och rehabiliteringen fungerar. Det jobbar vi för neuro. Men då behöver vi bli fler. Och ni kan hjälpa oss med det. Ja. Några av er har gjort det. Ni har blivit medlemmar här och nu. När ni gick in på det här seminariet. Ni kan tala om att vi finns. Gör det för en person. Det räcker. Börja där. Vi har några utvalda kanaler vi finns i. Vi finns inte alla. Därför att vi vill vara seriösa. Så vi vill finnas i dem vi har kapacitet att finnas i just nu. Och där är Facebook och Instagram är ett. Kommer det fler så skickar vi ut information till er. Här är det jättebra om ni gillar att dela vårt material. För då får fler tillgång till det. Det är så det funkar. Ni kan också starta egna insamlingar på neuro.se. Som ni gärna får sprida. Det går även att göra på Facebook. Så. Det är en jättebra grej. Enkelt. Det är några klick iväg. Och ni bidrar till opinionsbildning. Men framförallt kan också bidra till att vi får forskning här och nu för människor med neurologiska diagnoser. Helt enkelt. Ja, mer information hittar ni på neuro.se. Så. Yes, då är det Magnus tur. Om inte det är några frågor förstås. Toppen. Ja, det finns lite olika siffror kring det här med neurologiska sjukdomar och diagnoser. Men en siffra som vi har hört nämnas, det är ju att det finns ungefär 500 000 svenskar som lever med någon form av neurologisk sjukdom eller symptom eller skada. Och om man då tänker att det finns åtminstone 3 anhöriga, kanske partner eller barn eller föräldrar och så vidare, va? Så är det ju 2 miljoner svenskar som berörs av de här diagnoserna. Så det är väldigt många. Och det som många berättar för oss på Neuroförbundet som anhöriga, det är ju det här med att när livet förändras för en närstående så uppstår en massa olika slags förväntningar på mig som anhörig. Dels kanske utifrån från vården att man ska vara den som hjälper den anhörige på olika sätt och sköter om den. Och kanske också inre förväntningar att jag borde klara av det här och så, att det känns besvärligt. Känsla av maktlöshet och otillräcklighet, det är ju så som Max tror jag nämnde, att de här sjukdomarna är ju ofta obotliga. Man kan inte bota dem. Man kan bara försöka lära sig att hantera dem. Så man är ju faktiskt maktlös på sätt och vis kring hur den här sjukdomen drabbar närstående. Och att man känner sig otillräcklig i det här. Och det här är ju en helt ny och föränderlig livssituation. Det är ju många av de här sjukdomarna som kanske drabbar en mitt i livet. MS till exempel är ju vanligast bland kvinnor och mellan 20 och 40 år är man när man får den diagnosen. Och då kan man ju vara mitt i livet med små barn och så vidare. Och det kan ju också vara så att är det en progressiv sjukdom så kan det ju bli att det förändras hela tiden. Att
det finns liksom inget riktigt fast att förhålla sig till, utan man ska förhålla sig till ständigt nya situationer. Och då berättar ju många anhöriga att man tycker att det här är förstås väldigt besvärligt. Vad kan man då göra själv egentligen? Och var går våra egna gränser på olika sätt? Och om vi nu kommer dit hen att vi vill be om hjälp av hemtjänsten eller färdtjänsten eller vad det kan vara. Det kan ju ibland vara ett stort steg att släppa in andra hemma till exempel, va? Men om man nu bestämmer sig för det, vad finns det för hjälp att få? Det kommer vi ju prata lite grann vidare här ikväll om. Och många beskriver ju det här med att träffa andra som förstår det här. Att man inte kanske behöver förklara sig, utan att man vet ungefär vad det här kan handla om när man träffar andra anhöriga. Och det här är ju många medlemmar som vi har som har egen diagnos eller så. För de betyder ju förstås väldigt mycket med anhöriga, deras partner eller så. Och sen så berättar ju också många anhöriga den här delen, att man en upplevelse av att sjukvården glömmer bort mig helt och hållet. Man berättar inte för mig vad det är frågan om eller och så vidare. Så att för att fördjupa oss i det här så bestämde vi oss för att i somras skicka ut en enkät till 1600 anhöriga som idag är medlemmar i Neuro. Och man kan säga som ett svar på resultaten där, vi fick in 25% svarsfrekvens. Och ett av resultaten blev de här konferenserna på de här tre orterna som vi nu streamar. Att man ville få upp den här frågan mera och prata mer om olika aspekter. Och i den här enkäten så ställde vi lite olika frågor. Nu syns det här förmodligen ganska dåligt längre bak. Men jag kan berätta då. En fråga var, vilken relation har du till din närstående? Då svarade 69% att jag är partner. 17% angav att man var förälder. Det var barnen som hade sjukdomen eller så. 3% var barn och 10% angav annat. Man var anhörig på annat sätt, va? Man var kompis eller syster, assistent och så vidare. Lennart Björklund kommer gå in mer på det här. Vad är det att vara anhörig och vem bestämmer vem som är anhörig egentligen? Och ni ser ju förstås här också, vi har båda neurologisk diagnos. Det kan ju vara värt att nämna att förstås kan man ju även som anhörig ha egen sjukdom eller skada av neurologisk art eller någon annan. Det är inte helt ovanligt heller. Och vilken diagnos har din närstående, frågade vi också. Och då var det vanligast, ni ser den där röda stapeln i mitten, 49,7%. Han gav att det var MS som min närstående hade. Och på andra plats en bit ner här kom stroke. Och så vidare här, va? Och det är ju så att det finns hundratals neurologiska diagnoser. Och Max nämnde ju några som vi prioriterar inom neuro. Men man angav ju här en uppsjö av diagnoser, va? Förutom de som vi hade som förval. Så det är ett stort och komplext område. Sen frågade vi också, vi ville veta om man som anhörig hade eget behov av stöd. Vi hade ju en tes om att många tycker säkert det, men vi vill ändå ställa frågan. Och här kunde man ju välja fler alternativ. Stapeln längst till vänster, 46%, angav att jag behöver få enskilda samtal hos sjukvården eller annan profession. Att helt enkelt få prata av sig kring det här. 56% ville träffa andra. Det här var det vanligaste svaret. 38% tyckte att det var väldigt snårigt det här kring att behöva få hjälp. Och vad kan vi då göra och hur ska vi gå tillväga att få hjälp av juridisk karaktär? Att få stöd från samhället på olika sätt. Och den delen kommer vi ta upp lite mer här senare ikväll.
Och 40% upplevde sig underinformerade av vården, va? Att man inte var delaktig och visste för lite om vad det här handlade om. Och 13% angav här att mina eller våra barn behöver ju hjälp kring det här. Eller information, och hur ska vi ge den och på vilket sätt. Så det finns många och varierande behov. Och sen hade vi en uppsjö frisvar, va? Vardagstips. Positivism, hopp i tillvaron behövde man få sig. Att få avlastning och så vidare här. Hur kan kognitiva svårigheter hanteras? När ni ser de här bilderna, finns det någon fråga eller kommentar kring er som sitter här? Jag skulle tro att kanske många av ni som själva är anhöriga kan känna igen er i en eller flera av de här delarna. Men med det tänkte vi nog lämna över här till Lennart Björklund, men här ser ni också Neuroförbundets kontaktuppgifter. Malmöföreningen då, vi är ju i Malmö, och även vi på kansliet, hur man kan kontakta oss. Nu ska vi ta en liten kort paus och så ska vi skifta tekniken så att Lennart får börja.